Vi kvörst i men för bitchen gå upp så ser det heter väl förtölje. Är det förtölje till det förra måste i en fjärs? Ja, hvis jag ska se det samma som hinner så ska jag säga ja. Men nej, jag ska säga nej men nej, helt inte det att vi så långt i fjör att han utvecklar inte som varje gång hon fortsätter ju år och jag hade att Lie som man ser här Jörgen Kappers blir ju starkare och blir en ordentlig aspirant till mästarhet och nu sitter man så vitt i det. Ja. Tid må vara Halldal Olsen i framtiden så skulle det finna någon annan profil av hans stöd och skapen. Han never hörst om comeback. Så jag samtalar löp av kvällen och kan nog inte göra. Nej, annars vet jag han ständer vid till att han är given som handbollsspelare att han är det så är det här säkert vi må ut att finna en just Jasse Kaliber till kommande kapping va. Det var något. Men annars har det allt fallet intakt till kommande kappingar och Östermanta då. Så vet jag ja. Så är inte för några vi. Du vet då vi själva så spelar i Kindle och Erastan och Rötte som vänjar i Simsastan. Här är det bara förra måste en fälla så vinner 4 första fair. Är det inte en speciell känsla? Ja, är en rättligt speciell känsla och jag tycker vi att ödlin mästarhet man vill vidla vunnit. Det kommer att blickna lite under och ljusen av ner mästarhet och tror skivas då. Skriva så över en fälla det är något helt särskilt alltså. Men till torfört att inte vinna mästarhet så kommer till kappingar taskal ganska mer näka visa kvar stoffet i Georgia. Det visst då så färna för att är efter man blir mästare det är så då som onkel Lee för Schinklois och vet vi att helt säkert att vara på toppen kommer kappingar resten.